vi ska prata med digifysiska kunden. Hela tanken runt det här temat idag var ju så här street tale, och då var vi tvungna att hitta ett ännu saltare begrepp, så då blev det digifysiska kunden. Lite mer buzzwords ändå då. Så det ska vi snacka om. Och det är vi här, jag heter Martin Deinoff och jag är vice vd på Kruna. Och jag heter Tina Söderlund, byråchef på Kruna i Göteborg då, som Martin nämnde förut. Som jag nämnde förut. Och vi kommer från Kruna, och Kruna är Sveriges och Nordens största digitala fullservicebyrå. Så vi hade sagt webbyrå för några år sedan, men nu måste det ju vara nytt. Så då får vi inte säga det längre, utan digital fullservicebyrå. Vi gör allting från strategier och koncept och sådana prylar. Också hela vägen till att bygga och designa lösningar och sen ta hand om dem efteråt. Yes. Och Kruna finns på följande platser i Norden, och vi är cirka 350 anställda, växer stadigt. I Göteborg sitter vi vid Stora Nygatan, Kungsportsplatsen, och ni får jättegärna komma dit och titta hur vi har det. Och framförallt så ska ni anmäla er på en annan fest. Vi är på fest nu, men det är också fest den 12 juni då vi inviger våra nya lokaler. Vi kommer att grilla, vi kommer att ha seminarium och ha jättetrevligt på vår jättefina innergård. Så signa upp er på kruna.se direkt efter vår dragning. Vi kan inte lova Harley Davidson stock, men vi kanske får ha en annat ball istället. Okej, varför är vi här? Jo, det är nämligen så att så fort det kommer ny teknik så blir vi skitskraja. Kanske inte ni här inne, men i alla fall många utav oss. Och vi sätter isär det som vi är vana vid från det som är nytt. Och alla stora teknikskiften har egentligen präglats av oro, ifrågasättande och faktiskt nejsägande. Men så går det ett tag. Och så tänker vi att men vi glömmer bort det där, att det var nytt. Hindren är borta, trösklarna är borta, och det blir vanan som tar över helt enkelt. Plötsligt så ser vi det här som någonting som att hur kunde vi vara utan det där nya? Och vi integrerar tekniken med personen och våra liv. Och det tycker vi är mycket bättre förhållningssätt till ny teknik. Absolut. Och där står vi lite grann idag. Så blickar vi framåt nu så kan vi se att den här förändringen som vi har sett kommer ju på inget sätt att stanna av. Jag tycker Linus hade helt rätt i det. Samhället håller på att krocka med full fart i det här teknikisberget som vi bara har liksom skrapat lite på ytan. Och det kommer ju röra till det ganska mycket. Jag är övertygad om att förändring har aldrig skett så långsamt som det sker nu. Det kommer bara att gå snabbare och snabbare och snabbare. Våra barn som växer upp nu, de kommer ju tycka att helt bizarr teknik, som drones och glasögon och skit, är helt normalt. Det är det absolut normala. När vi satt där och körde VHS-bandspelare och sådana grejer som vi tyckte var salta då. Jag är övertygad om att vi kommer se att den här tekniken blir både vanligare och viktigare i våra liv. Och det är väl det som föranleder att vi ska prata om det här idag. Hur ska vi nu integrera ytterligare två områden? Den digitala världen, den virtuella, med det här fysiska, det vi har runt omkring oss. Jag tror att det kommer bli ett ganska stort steg. För vi är ovana när någonting kommer för nära oss, vår kropp. Så det ska vi prata lite grann om nu då. Man kan ju tänka lite grann, vad kommer hända? Vad kommer det bli för någonting? Var är utvecklingen på väg? Jag menar, kommer vi gå omkring i framtiden som japanska turister överlastade med massa manicker och konstiga glajer och telefoner och massa strunt? Eller kommer det vara sån här nya filmen Her, där man har en liten smidig snäcka i örat och så går man lugnt omkring och pratar lite grann med sitt operativsystem som sköter allting åt dem? Kommer vi bli cyborger som den här härliga bilden bakom oss med inopererad teknik och vi liksom springer omkring som shadowrunners och försöker uppgradera oss själva? Eller kommer vi sitta och bara plugga in oss i soffan hemma och vara software-spöken som så här surrar omkring och kablar i en matrix? Jag vet inte, men någonting kommer ju hända. Ja, okay. Vi kanske ska vara lite seriösa, men för det är ju faktiskt så att redan nu så är dagens teknik en naturlig del av vår kropp. Har ni tänkt på det? Vi har knäproteser, vi har titantänder, vi har pacemakers, cochlearimplantat. Och det här är någonting som redan är här. Och det finns också försök på möss som har återgett om synen med hjälp av filmkamera. Om man börjar tänka det så är faktiskt inte tanken jättelångt bort. Att tänka om inte bara för att reparera våra kroppar, också förbättra dem. Det finns ju olika många sätt att göra det. Tänk att istället för att återge synen med en filmkamera, varför inte då en display med information direkt i synfältet? Eller de som har cochlearimplantat, de kanske inte behöver hörlurar framåt. Mm. Jag tror ju att det där är ju, låter som science fiction, men det är klart att vi inom några år kommer ha inopererad teknik som inte bara är där av medicinska skäl, det tror jag är ganska självklart. Till dess får vi gå omkring med halvmesyrer. Alltså man kan säga vad man vill om Google Glass, jag tycker det är rätt kast faktiskt. Jag testade den där en gång och förutom att man ser ut, ursäkta Linus, som en tönt så är det liksom
De funkar inte så där superbra. Jag tycker det är rätt kass. Och det finns massa andra prylar, så här band och vrissband och mätare och ditten och datten. Om man ska komma ihåg dem där så tar de slut på ström. Men man ska inte, det är superbra att de finns. Mitt problem är inte hårdvaran oftast. Den dyker alltid upp och den blir bättre och bättre och bättre. Frågan är tjänsterna. Och här tror jag vi kommer se ett race. Vi kommer se hårdvara, mjukvara och nu också infrastruktur som så att säga hjälper till med dragen här och så att säga, se till att utvecklingen kommer framåt. Jag tror fortfarande att det är på tjänstesidan vi har de största utmaningarna. Infrastrukturen börjar finnas där och tekniken i hårdvara och bemärkelse kommer alltid ligga långt fram. Men där står vi nu då. Vad ska vi göra? Det är väl frågan. Precis. Och varför står vi och pratar om det här då, den här utvecklingen? Jo, för det är faktiskt så att redan idag så ser vi direkta konsekvenser både för i stort sett alla företag men också användarna. Och hur ska man då som företagare ta hänsyn till alla de här förväntningarna och kraven och, ja, som finns hos våra kunder då? Och det är ganska svårt att börja. Var börjar man någonstans? Hur skapar man behov? Hur blir man top of mind hos de potentiella kunderna? Och i Procruna brukar jobba med någonting som heter kundresor. Och det handlar egentligen om att kartlägga våra kunders besluts- och köpprocess. Att förstå vad de går igenom, vilka tankar de, vilka känslor, vilka hinder som finns på vägen, vilka frågar man om råd. Och den där, försöka kartlägga hela den här processen före, under och efter köpet. Och börjar man att göra det och hitta de här små kornen, små framgångsfaktorerna, då kan man i alla fall större chans att ha det där självklara valet som leverantör. Mm. Vi ska börja titta grann på före här och ska vi gå igenom de här områdena lite snabbt. Vi har ju hört ganska mycket och det händer en hel del. Den här föredelen där, det handlar mycket om marknadsföring. Och marknadsföring som vi vet har ju förändrats mycket senaste tiden. Med konsumentmakt, med nya media, kanaler, nya beteenden. En ökad transparens och en ökad så att säga, reklamtrötthet eller liknande. Och då är det ju jättebra med ny teknik. För vi på Kruna brukar saluföra begreppet det är bättre att vara bra än att säga att man är bra. Och då är den här tekniken alldeles utmärkt. För den gör ju oss möjligheten för oss att bli bättre. Bättre reklam, bättre information och bättre tillgänglighet. Så det ska vi jobba med. Vi tycker vi ska jobba med de här tre orden. Sammanhang, smart och sömlöst. Tänk på de tre orden när ni jobbar innan ett köp. Sammanhanget är kanske det mest självklara. Det är såklart mycket bättre att vara relevant i det sammanhang som en person befinner sig i här och nu. Om vi kan det. Att vara personlig, att ha hänsyn till tid, plats och massa andra parametrar. Och var smart. Mät och lär av de data som faktiskt finns idag. Att använda era interna system, analysera kassasystemen, webbplatserna, lojalitetsprogrammen. Titta på digital teknik som sensorer, webbkameror som registrerar rörelser och beteenden i butiken. Eller externa system, värdetjänster eller social media för den delen. Och ta vara på den här data som faktiskt finns och bli den där upplysta och framförallt omtänksamma leverantören. Och nu när vi ska koppla ihop de här två världarna, det fysiska och virtuella, då måste vi också jobba sömlöst. Det kanske är viktigare än någonting annat. Tänk på att det måste vara samma upplevelse, samma känsla i olika kanaler. Inte nödvändigtvis att se likadant ut, inte nödvändigtvis samma tonläge, men det får aldrig bli ett problem. Det får aldrig bli så att jag som kund märker att det här var ju krångligt, det här var ju ett hinder. Vi ska ta några exempel här då. Det här är ju, har jag kanske dragit någon gång tidigare. Zappos är en av de coolare och större e-handelskedjorna. Men trots det, och kanske för att vi i Sverige inte är en prioriterad marknad, så i vintras när jag skulle köpa vinterpjuck på Zappos, jag tänkte i alla fall, så fick jag den här vårkänslan och liksom vårskor. De borde ju veta att det var vinter i Sverige. De borde ju veta på grund av min IP-adress att jag kom från Sverige där det är tokvinter, sälj inte eller ge inte intrycket av en vårupplevelse. Som sagt, jag vet inte om vi är en prioriterad marknad, men den typen av sammanhangstjänster borde ta hänsyn till. Vi har jobbat mycket med responsiv design senaste tiden. Det är också självklart ta hänsyn till vilken skärm en besökare befinner sig på. Men sluta inte där, gå steget längre som vi gjorde i Friends Arena-fallet. Där vi plockar upp om man befinner sig inne på arenaområdet och vilken plats i sådana fall man befinner sig där. Och ge en upplevelse som knyter an inte bara till vilken device du sitter på utan den platsen och vad du kan köpa eller kanske behöver information om i närheten av just dig. Ta hänsyn till sammanhanget. Yes, det här är ett projekt som vi har gjort tillsammans med vårt systerföretag Instore Media. Och det är ett projekt tillsammans med Burberry och det är en informationsapp och det låter ju så där hett. Men det är faktiskt mer än så. I den här appen så kan kunden i butiken hålla upp telefonen mot en stor skärm eller en stor tavla eller vilken typ av skärm som helst och få mer information om produkten och även inspiration, det vill säga sätta produkten i ett sammanhang, hur det ser ut på och så vidare. Men varför inte heller kunna använda telefonen på en catwalk, rikta den mot modellen och se vad har den på sig,
titta lite grann hur det ser ut, färg, storlek och faktiskt också köpa direkt i appen. Yes, okej. Nu har vi tittat på före köpet. Nu är vi under köpet och nu kommer ju, när man ju oftast kanske valt leverantör, man kanske har valt produkt till och med, och då kommer den kritiska situationen att faktiskt få dem att genomföra köpet. Och här gäller det då att försöka identifiera vilka frågeställningar, vilka kritiska faktorer gör att era kunder faktiskt genomför det. Här har det också hänt mycket och här ser vi en hel del spännande saker som är på gång just nu. Att koppla så att säga, samman den fysiska världens antingen betalning eller kanske leverans med så att säga, någon typ av tjänstesammanhang runt omkring det. Det har ju varit massa spännande saker. Jag tror ju inte att 3D-printer är någon så här riktig grej som kommer slå igenom speciellt snart. Visst kan vi printa liksom några grejer som vi kunde köpa för 2 spänn på någon så här billighetsaffär. Men det är klart, det finns väl en personaliseringsdel i det som kanske kan vara lite spännande. På sikt så kommer det komma. På sikt kommer det och leveransmodeller och nya sätt att ta betalt och kanske liksom, ja, massa häftigt komma såklart. Förenkla, förbättra och förädla. Det är väldigt likt det vi tycker man ska göra i den fysiska och digitala ihopkopplingen med det som man vanligtvis har gjort i traditionell e-handel eller traditionell handel. Förenkla handlar ju såklart om att ta ner hinderna. Att göra det så enkelt som möjligt att köpa oavsett var man befinner sig. Att kunna betala lätt, att kunna bli igenkänd lätt. Att så att säga, få det här att gå från tanke till handling. Det är precis samma sak i den digitala världen som i den fysiska. Precis. Och när ni har gjort det, när ni har gjort den här förbättringen så kan ni stanna upp igen och tänka hur kan vi göra den här förbättringen ytterligare och skapa en härligare upplevelse? Hur kan vi göra den snyggare? Hur kan vi göra den roligare? Helt ja, härligare, men inte krångla till det. Och så måste vi också tänka oss, vad kan vi sen göra? Om vi har en perfekt tjänst, det är så låga barriärer som möjligt. Vad kan vi lägga till för nya värden i köpögonblicket som gör att själva upplevelsen i sig blir härlig? Ska vi ha någon personal shopper? Ska vi ha ett gott kaffe? Ska vi ha en snyggt klädd expedit? Ska vi ha någonting annat? Vad kan vi göra för att utvidga hela upplevelsen av tjänsten? Här ska jag ta också något exempel. Coop då, i Norge kom till oss och ville ha hjälp med att reducera köerna. Det är tråkigt att stå i kö. Och då har man ju så här vanliga pistoler som man använder för att scanna varorna. Och vi gjorde en liknande lösning fast med mobiltelefonen. Så vi scannar varorna med mobiltelefonen. Men då kan man plötsligt lägga till ännu bättre och mer personliga värden. Man kan lägga till egna preferenser. Man kan koppla samman det med egna lister. Man kan göra väldigt mycket tjänster som ligger också mig närmare och den här mer avancerade devicen närmare. Som till exempel om jag köper mango, då kan jag scanna mangon här. Och så, jag vet inte om ni har försökt skära en mango någon gång. Det är rätt klurigt. Då får man en liten bra bild här, video om hur man skär en mango. Så lär man sig det och så är det bra. Det här är ju ingenting som kommer förändra världen direkt, att man lär sig skära en mango när man handlar. Det kan man googla på 2 sekunder. Men det är klart, den här typen av extra värden är ju ett försök att ge mening på ett bättre sätt än vad det har varit tidigare. Och som jag sa, gör inte bara grejerna själva. Här kan man koppla upp sig med tjänster som finns, som Listies. Använd deras tjänster, öppna upp era API-er, koppla samman lösningarna så får ni mycket mer värde för pengarna. Precis. Marks & Spencer i London står inför 2 utmaningar. Dels så vill de utöka tillgängligheten för sina butiker, att kunderna ska hitta dem på fler ställen helt enkelt. Men det är också så att lokalhyrorna i London är extremt dyra. Så då har vi hjälpt dem med att göra en slags omvänd e-handel och försöka bygga upp små showrooms där kunderna kan gå in och klämma och känna och prova och titta på alla produkterna. Men det finns bara en av varje i butiken och själva köpet sker antingen online i terminal i butik eller via din device. Så, då har vi gått igenom under köpet. Då har vi efter köpet genomfört och pengarna är på banken. Men nu börjar ju själva användningen. Och här finns det stor potential att öka både värdet för användaren men också intäkterna. Och det missar många tyvärr. Man är ganska nöjd med att köpet är genomfört. Här har ju verkligen hänt mycket. Här har vi sett att hela den här tjänsteutvecklingen, att ta en produkt och lägga till en tjänst, eller att ta en tjänst och lägga till en produkt, där man kommit i många fall ganska långt. Och jag tror man ska fortsätta. Här har vi verkligen en outnyttjad potential, trots att många redan har börjat. Vi vet ju många av de här tjänsterna som är fantastiskt bra och riktigt, riktigt coola. Återigen 3 ord. Utöka, utveckla och utvärdera är de sista orden vi kör för idag. Utöka handlar om att försöka dra ut tiden med varumärket. För många produkter så är ju varumärket bara en bisak. Jag har köpet där, då är varumärket intressant. Men sen när jag går hem och pysslar med produkten så har jag egentligen glömt bort det där. Kan man lägga till en tjänst så kan man dra ut varumärkeskontakten. Man kan dra ut så att säga, och fördjupa interaktionen med produkten.
Och försök att hitta och utveckla de här värdena, antingen mer värde eller nytt värde, kanske till och med nya produkter kring den ursprungliga produkten, för att skapa de här värdeskapande tjänsterna. Och så ska vi utvärdera också. Med hjälp av tjänsterna så får vi mer data. Med digitala kopplingar i den fysiska eller virtuella världen så kan vi få in mer information så vi kan utvärdera för att göra bättre grejer. Sista exemplen då. Här har vi XLS Medical, en medicin för överviktiga personer som behöver av medicinska skäl gå ner i vikt. Istället för att bara ge medicinen och så att säga, bara göra det, så har vi byggt en tjänst tillsammans med XLS Medical som ger hälsoråd. Man mäter sig på morgonen på sin withingsvåg. Den datan kommer upp. Man har sådana activity trackers som vet hur mycket man rör sig. Den datan kommer upp. Man har blodtrycksmätare och massa annat. I tillägg till det så har man en community. Man diskuterar övervikt. Man diskuterar hur man mår och man känner sig med andra gelikar. Man har hälsocoacher med massa annat. Allting integreras till en enhet där pillerna bara är den lilla delen. Och XLS Medical här, de är ju väldigt coola tycker jag, som säger att i framtiden kanske vi ska ge bort pillerna och sälja tjänsten. Har vi ett annat exempel med Arla där vi har byggt en business-to-business kundwebb tillsammans med dem. Och det här egentligen handlar om att effektivisera deras orderhantering. Så här är den digifysiska kunden på andra sidan kan man säga. Här kan vi med hjälp av preferenser från användarna, från butiken, det vill säga statistik och även från externa system hjälpa handlarna att bli mer effektiva. Antingen kan de komma in och se en prefabricerad lista baserad på då statistik och tidigare köp, men också få tips om att inför midsommarhelgen bör ni öka volymen på de här produkterna och kan därigenom fokusera på mer försäljningen. Så Magnus, en supersnabb sammanfattning innan jag ser att du är på tå. Okej, ni kommer försöka komma ihåg att kartlägga då era kunders kundresor, för det är viktigt att förstå dem, även hur mycket mer hårdvara och teknik vi har. Så före, tänk på sammanhanget, i vilken kontext är de? Var smart, använd den data som finns och tänk på den sömlösa upplevelsen. Under köpet, att förenkla processen, förbättra den, göra den snyggare, och att efter köpet utöka livslängden med varumärket, utveckla tjänster och utvärdera. Ja, tack för oss.